back out, people. Let's go. Together. Nej, det var såhär, ja, du får gå sist, det är okej. Sist, okej. Det är ju jag bakom Jocke, så jag skyddar han bakåt. Absolut. Gör vad jag kan. Vi har en marin här framme. Okej. Ah, fuck, he's gone! Vad fan gör O'Neill då? Christian, är vi än nu? Nu börjar det. Ja, för fan. Shit, skämtar du med mig? Jag träffar han Följ mig, gå in vänster om grej, eller warrior och om grej och warrior, så täcker jag av korridoren här. Nej, jag vill ha centrigan här i korridoren förresten. Okej, okay, nu kommer Port här, centrigan i korridoren! De kommer! Centrigan i korridoren, så håller vi här inne. Okej. Ja, warrior håller där ute. Håll nu för fan det här. Okej, okay, grabbar. Det är sten. Om grej, du och jag håller här inne. Ja. Yeah. Håll du här, Jocke? Varsin ruta. Ja, han håller ut. Det är bara att säga till honom du behöver understöd. 382 skott kvar på centrum. Ja, klart. Jag tar ut. Det är kul att det syns också på displayen. Mm, det är bra. Hörrni, vi ska framåt i korridoren här. Plocka upp centrumgrannen för mig. Stack up, goddammit. Okej. Jag tänker din... Täck in höger där. Din bok. Nej, vi måste gå in... Fortsätt, okej. Jag tänker dig. Det är elden. Följ mig! Nu börjar det! Fan, det är massa marines där bort, vi måste skjuta dem. Ja, följ mig, är ni på? Ja, vi kommer med. Det är stentufft här. They look pissed! Fan. Här har vi en. Duke. Följ dig! Gå framåt! Okej. Jag har fattat. Är vi på det här stället igen? Det känner jag igen. Vi hade ju smart kan alltså. Ah, fuck! Håll in! Ut med smartgunnen här då. Warrior. Ställ den längre fram här. Ställ den här så att den kan skjuta åt flera håll. Lock the load, kom här! Bra där. Vi går fram och säkrar här så ska vi se om vi får plocka upp smartgunnen sen. En grej på mig. Mm. Warrior, hämta upp centrumgunnen. Yep. Jag kommer, så vänta. Jag vet inte riktigt vad vi ska ha nu. Frågan är vi har en marin tillbaka åt andra hållet. Vi dras tillbaka, samma väg vi kom. Följ mig. Är ni på? Ja. Yep. Sätter vi lite fart. Det är fan vad tufft det. Vad fan gör den här dåren då? Den har brunnit. Come on you ugly bastard! Tack mig! Ja. Nu vet jag. Vad händer? Too close. Oh, shit. Satan. Mr. Duckflint! Yeah! Följ mig! Var beredda, det är runners överallt här. Jag täcker din bak, okej. Okay. Kör du. Är ni på? Ja. Yeah. Sätt ut den jävla kanon så fort det bara går. Kanon ut! In här och sen ut med kanon. Amputering på gång, vet du. Har vi med centrumgunnen? Har vi med centrum? Laddar om. Ja. Följ mig. Stentufft där, så. Nej. Okej, marines.
dig. Om grej på kommer, mig. De kommer bakom. De kommer bakom. Jocke, håll ut. De kommer här. Vad fan? Jag säkrar här inne. Nej, det är här. Fortsätt framåt. Det är Randers. Fortsätt framåt. Vänta. På Jocke. På mig. Det är Randers. Jag är inte grej såhär. In här, in här! Sätt ut kanonerna här framme! Det är Randers! They look pissed! Ja! Satan, han dog han. Fuck! Damn. Fan, tog han vägen eller råttapande? Fan. Jag hör med ventilationssystemen. Fy fan. Okej. Okay. Nu ser det ut. De är här. De är jag här. Går ut och kollar här. Håll din närhet nu, Ökan. Ut och sätt ut centrum här i korridoren. Ja, här sätter de här. Jag hör dem. Okej. Okay. Ja. Bort är han. Han på meter, noll! Noll! Okej, okay. Bort. Jag ser gå in till vänster där ni och ta där så täcker jag korridoren. Okej, okay. Vi går in här, Ökan. Ni ser vad marinen är, va? Rakt fram i rummet, jag tror. Japp, yep. Fuck! Kill them all! Kill them all, vänta. Get up! Bort! Jag ser dem! I got you! Shit! Let's do this! Vart ska du? Shit! Healers här! Bort! Jag hör dem! Fan! Klar kommer till undsättning nu. Jag hör bara skottlossning överallt. Jag tar centrum och kommer in här. Är det bra? Gör det. Kunde man komma längre där eller? Samtidigt kan vi ha det. Kan man komma längre här eller var det stopp? Var det stopp? Det är nailen här, okej. Det är Runner! Runner! Jag gillar mig! Jag gillar mig! Fan! Vänta! Hila han då! Där nu! Vilken jävla tur! 368 buler kvar i centrum. Det är jag 60-52 i pulsgeväret. Har ni säkra här inne eller? Det är säkrat. Den här jäveln då, ska vi inte ha med han eller? Nej, då ska jag stå kvar här. Okej. Okay. Ska jag ta den här eller? Nej, jag kan ta den här. Vi går ut i korridoren här. Gå ut och säkra ni. Mm. Framåt. Framåt, ja, okej. Warrior, häng på! Häng på, Ökem. Kom bakom mig. Nu tar de jävlarna. All right, vänta på Chris där. Så, vi rör på oss till sådana. Kolla på skannen. Jag har kollat skannen. Där, vi ska neråt. Cruise. Ner här? Är här ner? Okej. Jag har en massa marines här bakom. Värsta marines vapna. All right guys, head to the vehicle bay. That's our new op center. And watch the damn roofs. Fucking copy that. Get to the vehicle bay. Nej, inte nu. Ska ni till avloppet sen när alien kommer. Ah, fy fan, snuskigt. Nu ska vi se. Ingen aning, jag har aldrig varit här förut på den här planeten. Ja, inte jag heller. Det här är nytt för mig. Kom, vi måste hålla upp nu. Inte mig. Det är bra. Känns tryggt att ha en rutinerad soldat med oss. Det är bra. Okej, jag går in och plantar. Gör det. Plantar den typ mitt i här någonstans. Här är en till centru. Bra. Ta med den. Här är någonting annat, säger jag innan. Vad är det då? Hälsa och grej. Refill ammo. Hör du, Kirte? Ja. Jag plantar min centigans här så den skyddar. My tracker is getting lit up here. Ja, jag måste bara ta lite hälsa här. Ja, vi är på väg nu. Refill ammo. The windows. They're coming in through the windows. Kom igen, kom igen. Jag sätter upp mina. Tack mig. All in. The weld isn't holding. They're breaking through the doors!
soccer. Check the walls! The vents! Heads up! They're rushing off! Oh, to me, Alton. De är överallt! Täck åt alla håll! Check the walls! The vents! Var blickar man där? Jag ser ingen in! Kanon! Fan! Måste vi ha... Bakom! Jag pansar inte. Där. Heads up! The Russian ops! Yeah, turret is down! We gotta breach through the tunnel! Helvete, med i taket! Shit! Oh, no. Fuck. Det är inte nog. Jag har en killsvård. Måste. Så där, så där! Taget, det är taget. Fuck. Fan, jag bara... Bakom där, bakom där. Ställ dem. Det var sent, ganska kom till dem. Ta granat i mitten! Taget. Ställ dem. Det är inte bra. Det är där. Okej. Okay. Hur har ni trappan här? Har ni tagit er upp en våning eller vad händer? Ja, kom upp där! Jag måste plocka på mammo. Jag tar med mig en sentry gun här också. Ja, vi måste... Vi går ner! Get right in the dropship! Is she still an ops? She's not here. Sorry, sir! Okay. I sent Reed with Hicks in an APC out of the colony. Jag tar med en annan. What? Jag kan ta den. Framåt! Den är värdelös. Den är bara 32 skott i. Åh, den här är jäveln i sluten. Shit. Nej! Vad i helvete var det? Framåt! Kom igen, grabbar. Jag tar hälsan, kan någon ta armorn? Jag tar armorn. Nej, jag har fullt. Har ni fullt? Jag har fullt på armorn. Jag har fullt. Okej, vad är innan där? Dina jävla stora alien. Nej. En pansar alien. Panzer. Panzerfaust. Det är det han. Nej, han! What the hell is that? Hold your fire, hold your goddamn fire. Hold your fire on him! There now! Vi ska dra den! Put the fire on it! Han har fått in sikte på mig, den där jäveln nu! Tack. Ja! Det sticker från! Elda upp! Burn, motherfucker! Efter ett mammo! Rädd! Jag tar dig! Ja, bra! Ta han ut oss! Där nere! Jag kommer! Shit! Fan, vad har ställt in sikte på mig nu? Där då! Ja! Elda på bara! Satan, vad äckligt! Du, jag fick med ett par kyssar där alltså. Jag med. Ja, vi tog dem vet du. Kom igen, nu går vi. Ladda bössorna. Check the ammo. 60-15 har jag fått göra det.
Ja, ammunitionsskador rapport då. 65. Warrior, vänta in oss. Fan, 60-77. 70, nu ska vi skriva ett ny. Fy fan, jag har hög puls nu alltså. Du har det va? Helvete. Fan, jag har inte smart gammal. Kolla. Ja, in med skit. Hold your fire! Check your ammo. Clear. Check your ammo. Clear your side. Raider 6-5. Ah, framåt. Moving to intercept. Keep moving. Give them help. Anti-air cannons all Get over. Be advised, Marines. That ship is the only thing keeping them on the planet right now. Put it down. Fiendlig, we need that ship on the ground. Det är fienden. Axel, du riktar åt andra hållet där. Så. I see it, Winter. Worry about keeping that ship on the ground. Get to the queen. Follow the lifters. We focus fire on the ground troops. So Reed has a clear lane to bring him down. Fan gubbar, det är dubbla hicks med nu. Nu jävlar, nu kör vi. Det är dubbla hicks, ja. Come on, buddy. Let's do this shit. Dubbla hicks, vet du det? Sir, we have entered the structure and are proceeding through the drop zone. Sure. Good luck. Remember, do anything you can to keep that ship on the ground. Find the queen. Jag tror det var bara ammunition till min andra. Nej. Okej, vi går först då med kastarna. Fan, Christer, visst är det så att man låser upp det där Ripples-vapnet när man klarar spelet, eller hur är det? Ja, jag har redan fått det på något jävla vänster. Man kan hitta det någonstans också. Ja, för mig. Jag gjorde det någonstans, bara, vad i helvete är det här? Eller om det var via multiplay kan det ha varit också. Hur fan, vad händer? Check. How did they cocoon this structure so quickly? Fuss, follow Neil, follow Neil. It's everywhere, we need to get them out. No, he's right. They're already dead. Har du lugnt? Check your sides. Det hänger något jävla skit. Var beredda, det piper! För fan, det är ju... Nej, det är inte det. Jo, det är... Nu är det... Äggen. Skämtar du? Nu, Christian, nu får vi använda grillarna. Ja, för helvete. Grillarna? Kolla. Ja, vad fan grilla på då? Save your ammo, save your ammo. Ja, där då. Robot. My tractor is getting lit up here. You better get ready for this shit. Var har du blivit attackerad eller? Nej, gubben rör sig. De kan ju få facehuggers. Åh, oh, fy fan. Ja, det är bara eldar. Men håll inne på eldningen så du ser våra eldar. Så du sparar på ammo. Yep. Är alla med? Mm. Ja. Rakt fram, där har vi något. Det är Chinamorph. Skjut han då? Nej. Låt han vara. Låt han vara. Nej, till! They're coming through the wall! Åh, oh, fy fan. Där fick jag. Helvete, jag ramlade ner här. Fortsätt framåt, alla med. Ja. Yeah. Alla okej? Okay. Alltså ägg. Ha äggen bara. Sheesh. Bara kötta. Det är bra. Oh, the runner! The runner! Run! Fuck hell. Det var den där snabba runner. Mm. Nu. Spring inte för fan, jävla marin. Det är en ägg här. Ta den där även då. Där fick jag. Åh, oh, du! Satan.
Satan, alla med. Put your boots, maggots. Elevator. Jag har typ slut på ammo nu. It's out. There's no power. Jag springer upp och kollar. Breaker. Mm. On it. On it. Kolla skannen. Okej, kontakt. Fyra. Nej. De där läskiga, man ser inte vart de sitter. Du, det är ganska mörkt här, ja. Så där. Jag kollar skannar så länge. Jag täcker bakåt här. Det står power to the lift. Nu, gå neråt. Chop chop. Tillbaka. Spring. Alla med? Ja. Alldeles var en samma hiss, förstår du? Never in here. Oh. I heard about it. Hoppa ner en jävel abba. Oj. Oj, vad fan hände? Kolla så cellkastaren funkar. Det är bra. Okej, okay, vi råkar komma åt fel avtryck. Shit. Man är lite trigger itchy on the trigger finger liksom. All right. Ha lamporna på nu. Jag börjar få dåligt batteri. Okej, okay, håll avstånden för fan. Rassla på över där. This is Radio 65 with the visual on the Queen. We are moving to engage. Ta rustning om du vill. We cannot move on the Queen. Somebody take out those guns. We need ground support.